Man var ju liksom ung och en ung retsticka, och därför vill man ju provocera lite. Och det bästa sättet att provocera den publiken vi spelade för då var väl att inte alls se ut som dem. Men du, slipsarna, har du känt dem eller? Jag vet inte. Jag har inte tagit med mig någon egen slips. Om man skulle göra det. Men du har väl din ifrån igår? Ja, men jag har ju varit hemma och lämnat pack. Kälta! Har du slipsa? Great. Det är lite speciellt. Det är ju någonting man har lärt sig om vita kostymer, att man måste ju göra dem i lite tjockare material för att det inte ska bli så att man liksom ser vartenda hår på benen och bröstvårtorna typ. Och därför blir de lite styvare material, så det känns lite ovant. Men det ser ju för kristet ut på ett förträffligt sätt alltså.